Hej allihopa, Luke här, med en ny mysnadsprat. Jag kan bara säga, jag har varit vaken en stund nu, bara några minuter. Efter jag sov någon stund så har jag vaknat nu. Ja, men det är fortfarande natt. Klockan är nästan bara 2:30 på natten. Men jag ska fortsätta sova, efter jag spelat in här. Och sen när jag skulle dricka någonting, jag gick ut till köket. Testade jag gjutrön yoghurt och se. För att se om det kunde göra att jag blev mindre torr i halsen. Mindre torr i munnen. Och så jag testade. Men det smak som den hade sunat. Att den hade stått inne alldeles för länge. I en månads tid. Och sunat. Testa inte gjutrön yoghurt. Det var det äckligaste jag testat. På länge. Så jag säger nej till jutrunjoghurt. Ja, så är det. Ja, så är det. Ja, jag hoppas ni sover när jag är här. Ni får kommentera om ni har sovit i den här videon. För den här uppe när det är dag. Så är det. Yes. Ja, det var inte jag som kan säga. Vi ses i nästa video. Gilla, kommentera, prenumerera. Gilla och kommentera och prenumerera. Sätt på ringklockan och dela så missar ni alla nästa video. Kom ihåg ni är bäst. Så här syns i video. Hejdå.